Lektion 1. Kulturell förståelse. Morgon Anna, jag har läst om hur västvärlden kan förstå mer om komplexiteten i muslimsk kultur. Hej John, det är ett värdefullt ämne. Att förstå olika kulturer är avgörande. Det var min förhoppning att västerlänningar skulle säga, ja, det finns mer i det än vad vi ser i media. Absolut. Media förenklar ofta komplexa kulturer. Rätt. Att delta i dialog kan hjälpa till att bryta ner stereotyper. Ja. Det öppnar dörren för empati och djupare kopplingar. Tror du att utbildning spelar en roll i denna kulturella förståelse? Definitivt. Skolor kan främja mångfald och inkludering, vilket är väsentligt. Jag kunde inte hålla med mer. Utbildning är nyckeln till att främja acceptans. Lektion 2. Att lösa problem. Hej Anna, jag ville diskutera de senaste problem vi har stött på jobbet. Hej Johan, såklart. Jag ska genast be någon titta på det. Det låter bra. Ber om ursäkt för eventuell förvirring som orsakas av situationen. Inga bekymmer. Det händer. Vilka specifika bekymmer har du? Främst om kommunikationsavbrott mellan avdelningar. Det är viktigt att ta tag i. Tydlig kommunikation kan förhindra missförstånd. Exakt. Vi kan behöva genomföra regelbundna incheckningar för att hålla alla informerade. Bra idé. Det kan verkligen hjälpa till att effektivisera våra ansträngningar. Jag ska se till att föreslå det vid nästa möte. Lektion 3. Astronomi på Mauna Kea. Morgon Anna, visste du att luften ovanför Mauna Kea är så klar och tunn? Hej John. Ja. Det är perfekt för astronomiska observationer. Forskare använder berget som bas för teleskop för att studera universum. Det är fascinerande. Vilken typ av studier gör de där? De fokuserar på allt från avlägsna galaxer till kosmiska fenomen. Wow. Det måste vara otroligt att observera stjärnorna från så hög höjd. Absolut. Atmosfärens klarhet förbättrar kvaliteten på bilderna. Jag skulle älska att besöka Mauna Kea någon gång och se det själv. Det skulle vara en fantastisk upplevelse. Utsikten måste vara hisnande. Lektion 4. Effektiva kommunikationsfärdigheter. Hej Anna, jag har funderat på mina färdigheter i att etablera effektiv kommunikation. Hej John, det är en värdefull färdighet att ha. Vad tror du gör det effektivt? Att lyssna aktivt och svara eftertänksamt är nyckelkomponenter. Jag håller med. Det visar respekt och hjälper till att bygga förtroende i samtal. Att vara tydlig och koncis hjälper också till att undvika missförstånd. Definitivt. Tydlighet är viktigt för att säkerställa att alla är på samma sida. Jag kan ta hand om det när vi arbetar med våra teamprojekt. Det är fantastiskt att höra. Bra kommunikation leder till bättre resultat. Jag är spännande att se hur det påverkar vårt lagarbete positivt.
Lection 5, Bridges of New York. Hej Anna, har du någonsin tänkt på de berömda broarna i New York? Hej John, absolut. De är ikoniska. Brooklyn Bridge är min favorit. Det är fantastiskt. Visste du att det förbinder Manhattan med Brooklyn? Ja. Utsikten från bron är fantastisk, särskilt vid solnedgången. Jag håller med. New York är också känt för sina enorma broar som förenar Manhattan med omgivande områden. Exakt. Varje bro har sin egen unika design och historia. Rätt. George Washington Bridge är en annan imponerande. Ja. Det är en av de mest trafikerade broarna i världen. Har du gått över den? Inte än, men det är definitivt på min bucket list. Lektion 6. Förbered strategier. Morgon Anna, jag har funderat på hur viktigt det är att förbereda sig väl för alla projekt. Hej Johan, jag håller helt med. Att känna till sina gränser är också viktigt. Ja, och att vara flexibel när det behövs kan verkligen hjälpa. Exakt. Ibland uppstår oväntade utmaningar och vi måste anpassa oss. Har du övervägt några andra strategier för att förbättra vårt arbetsflöde? Ja, jag tror att användningen av projektledningsverktyg kan förbättra vår effektivitet. Det är en bra idé. Det håller alla på samma sida. Absolut. Det hjälper också att spåra framsteg och deadlines på ett effektivt sätt. Jag är glad att implementera dessa strategier. Lektion 7. Marknadsföringsstrategier. Hej Anna, jag undrade om vår marknadsföringsstrategi går framåt. Hej John, jag tror att det är avgörande att utvärdera vårt nuvarande tillvägagångssätt. Håller med. Har du övervägt några andra strategier? Ja, jag tror att innehållsmarknadsföring fortfarande är ett kraftfullt verktyg. Definitivt. Kvalitetsinnehåll kan attrahera och engagera vår publik på ett effektivt sätt. Exakt. Det bygger förtroende och etablerar auktoritet i vår bransch. Vilka andra metoder tycker du att vi bör utforska? Annonsering i sociala medier kan också utöka vår räckvidd avsevärt. Bra poäng. En mångsidig strategi kommer att maximera vår inverkan. Lektion 8. Kostpreferenser. Morgon Anna, har du några kostrestriktioner jag borde veta om? Hej John. Nej, inte riktigt. Jag är öppen för att testa ny mat. Det är fantastiskt. Det gör det så mycket lättare att planera måltider. Ja. Jag älskar att utforska olika kök och smaker. Jag också. Vilken är den mest äventyrliga maträtten du har provat? Jag hade en gång stekt syrsor under en festival. Det var förvånansvärt gott. Va? Det är verkligen äventyrligt. Jag skulle gärna prova något sådant. Du borde. Allt handlar om att vara öppen med matupplevelser. Absolut. Mat kan föra människor samman på ett så unikt sätt. Lektion 9. Morgondagens planer. Hej Anna,
Har du tänkt på våra alternativ för morgondagen? Hej John. Ja. Jag är spänd på vad vi kan göra. Naturligtvis. Vår standardtid för utcheckning är vanligtvis runt lunchtid, eller hur? Ja, det ger oss bra tid på morgonen. Kanske kan vi utforska ett nytt café till frukost innan vi åker. Det låter perfekt. Jag har hört bra saker om det nya stället i centrum. Jag skulle gärna kolla in det. Vilka andra planer har du i åtanke? Vi kan också besöka en lokal marknad om vi har tid. Det skulle vara kul. Låt oss få ut det mesta av vår morgon. Lektion 10. Regelbundna möten. Hej Anna, jag tänkte på hur trevligt det är att vänner träffas regelbundet. Hej John, jag håller med. Att träffas varje dag eller varje vecka kan stärka vänskapen. Exakt. Till exempel kan pensionerade vänner träffas för att fika varje onsdag. Det låter härligt. Det ger dem något att se fram emot varje vecka. Rätt. Dessutom är det ett bra sätt att dela berättelser och erfarenheter. Absolut. Regelbundna möten kan också hjälpa till att upprätthålla kontakter över tid. Har du några regelbundna träffar med vänner? Ja, vi har spelkväll varje lördag. Det är alltid kul. Det låter som en viskning. Jag vill gärna vara med någon gång. Lektion 11. Naturens underverk. Morgon Anna, har du någonsin undrat varför vi inte faller från jordens yta? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur gravitationen håller oss på jord. Exakt. Tyngdkraften drar allt mot jordens centrum. Det är fantastiskt att tänka på hur det påverkar allt runt omkring oss. Säkert. Och på tal om transformationer, hur förvandlas larver till fjärilar? Det är ännu ett under i naturen. De går igenom en process som kallas metamorfos. Rätt. Det är otroligt hur de förändras totalt under den tiden. Naturen är verkligen full av mysterier och överraskningar. Jag älskar att utforska dessa mysterier och lära mig mer. Lektion 12. Unika innovationer. Morgon Anna, jag har läst om unika teknologier. Hej John, det låter intressant. Finns det något unikt med de senaste prylarna? Ja, vissa har avancerade sensorer för korrekt datainsamling. Det är fascinerande. Vilken typ av sensorer pratar vi om? Till exempel har vissa smartphones nu sensorer som känner av hjärtfrekvens. Wow! Det är imponerande. Det är som att ha en personlig hälsomonitor. Exakt. Det är fantastiskt hur teknik kan förbättra våra dagliga liv. Jag älskar hur innovation fortsätter att utvecklas och överraska oss. Jag också. Det gör mig nyfiken på vad som väntar härnäst. Lektion 13. Humorns fina linje. Hej Anna, jag tänkte på humorns inverkan. Hej Johan, det är ett intressant ämne. Bra skämt kan förgylla någons dag. Exakt.
Men de kan också få dig i mycket problem om de är olämpliga. Ja, sammanhanget är avgörande när man berättar skämt. Rätt. Det som kan vara roligt för en person kan kränka en annan. Det är sant. Det är viktigt att känna sin publik. Har du några roliga historier om skämt som gått fel? Det gör jag. En gång skämtade jag på ett seriöst möte och det föll platt. Nej då. Det måste ha varit jobbigt. Lektion 14. Att sticka ut i affärer. Hej Anna, jag har funderat på hur vi kan skilja oss från konkurrenterna. Hej Johan, det är ett bra ämne. Vilka strategier har du i åtanke? Vi skulle kunna fokusera på att skapa en sömlös kundupplevelse. Absolut. En smidig upplevelse kan verkligen attrahera och behålla kunder. Dessutom bör vi överväga personlig service för att få kunder att känna sig värdefulla. Ja. Att skräddarsy vårt tillvägagångssätt kan skilja oss åt avsevärt. Tycker du att vi också bör förbättra vår online-närvaro? Definitivt. En stark online-närvaro kan nå en bredare publik. Jag ser fram emot att utforska dessa idéer vidare. Lektion 15. Hantera svåra klienter. Morgon Anna, jag ville fråga om att hantera svåra klienter. Hej John, det är en viktig färdighet. Hur tycker du att vi ska ta oss an det? Först och främst tror jag att vi bör vara lugna och behärskade. Ja. Att hålla huvudet jämnt hjälper till att sprida spänningar. Att lyssna uppmärksamt är också avgörande. Det visar att vi bryr oss om deras oro. Exakt. Då kan vi erbjuda lösningar som löser deras problem. Rätt. Vad sägs om att följa upp efter samtalet? Det är en bra idé. Det förstärker vårt engagemang för deras tillfredsställelse. Jag tror att dessa strategier verkligen kommer att hjälpa oss att hantera kundrelationer bättre. Lektion 16. Ursprunget till fritos. Hej Anna, har du hört talas om Fritos historia? Hej John. Ja. De upptäcktes först i San Antonio, Texas, eller hur? Exakt. En man vid namn Charles Dolin hittade dem där. Det är intressant hur ett enkelt mellanmål blev så populärt. Ja, och till en början såldes dessa Fritos majschips i en liten butik. Jag undrar hur de blev en stapelvara i så många hushåll. Marknadsföring och smak spelade en stor roll, det är jag säker på. Definitivt. Det är fascinerande att lära sig om ursprunget till våra favoritsnacks. Jag älskar att utforska mathistorien så här. Lektion 17. Tips om hälsosam kost. Morgon Anna, jag har letat efter tips för hälsosam kost. Hej John, det låter nyttigt. Vad har du för tips? Ett tips är att äta långsamt och tugga maten ordentligt. Det är jättebra. Det hjälper till med matsmältningen och gör att vi kan njuta av våra måltider. Exakt. Ett annat tips är att införliva mer frukt och grönsaker i vår kost.
Ja. De ger viktiga näringsämnen och håller oss energiska. Har du några andra favorittips att dela med dig av? Att dricka mycket vatten under dagen är nyckeln. Absolut. Att hålla sig hydrerad är så viktigt för den allmänna hälsan. Lektion 18. Uppcykling av möbler. Hej Anna, jag har varit nyfiken på att återanvända möbler. Hej Johan, det är ett roligt ämne. Jag tycker själv om att uppcykla möbler. Verkligen. Vad gillar du mest med den? Det är roligt och sparar pengar samtidigt som det är kreativt. Dessutom är det miljövänligt, eller hur? Exakt. Det minskar avfallet och ger gamla möbler ett nytt liv. Har du några nya projekt som du är stolt över? Ja. Jag förvandlade nyligen en gammal stol till en snygg ny pjäs. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna se den någon gång. Lektion 19. Feng Shui-kraft. Hej Anna, har du någonsin tittat på Feng Shui för ditt hem? Hej John. Ja. Jag tror att det verkligen kan omvandla energin i ett utrymme. Exakt. Den fokuserar på arrangemanget av möbler och föremål för att skapa harmoni. Jag älskar den idén. Det gör att miljön känns mer fridfull och inbjudande. Rätt. Enkla förändringar, som att placera en säng eller ett skrivbord, kan göra stor skillnad. Har du provat någon specifik Feng Shui-teknik i ditt hem? Ja, jag flyttade mina växter närmare fönstret för att förbättra positiv energi. Det är ett bra tips. Jag har hört att lägga till speglar också kan hjälpa till med energiflödet. Absolut. Speglar kan reflektera ljus och skapa en känsla av rymd. Lektion 20. Läcker och hälsosam matlagning. Morgon Anna, jag har experimenterat med några hälsosamma recept på sistone. Hej John, det låter underbart. Vad har du lagat? Jag älskar att rosta grönsaker i ugnen medan jag lagar quinoa. Det är en bra kombination. Rostade grönsaker är så smakrika och näringsrika. Exakt. Dessutom är det ett enkelt sätt att förbereda en måltid. Har du en favoritgrönsak att rosta? Jag tycker verkligen om att rosta sötpotatis. De blir så karamelliserade och söta. Mums. Jag älskar att använda paprika och zucchini för att steka också. Det låter läckert. Jag borde försöka lägga till dem till min nästa måltid. Lektion 21. Geografikul. Hej Anna, jag tänkte bara på geografi. Vet du vad Timmins är? Hej John. Ja. Det är i Ontario, Kanada. Eller hur? Exakt. Det är en ganska liten stad. Varför frågar du? Jag hörde min bror nämna det och jag var nyfiken på platsen. Det är intressant hur vissa platser kan vara så okända men ändå ha unika historier. Definitivt. Jag älskar att lära mig om olika regioner och deras kulturer. Vilken är den mest överraskande platsen du har lärt dig om?
Jag skulle säga Bhutan. Deras fokus på lycka över BNP är fascinerande. Det är ett utmärkt val. Det är häftigt att se hur olika platser prioriterar olika värderingar. Lektion 22. Budgetvänliga resetips. Morgon Anna, jag har funderat på sätt att spara pengar på när jag reser. Hej John, det är en smart idé. Vilka strategier använder du? Jag försöker äta på lokala budgetvänliga platser istället för dyra restauranger. Det är ett bra tips. Man hittar ofta den bästa maten på det sättet också. Exakt. Dessutom hjälper det till att stödja lokala företag. Har du några andra strategier för att spara pengar? Jag letar också efter gratis attraktioner och aktiviteter i området. Ja. Vandringsturer eller besöka parker kan vara så roligt och kostnadseffektivt. Jag håller med. Att utforska som en lokal förhöjer verkligen reseupplevelsen. Lektion 23. Utforska sevärdheter. Hej Anna, jag hörde att du nyligen varit på en resa. Hej John. Ja. Det var fantastiskt. Hade du en chans att utforska några närliggande attraktioner? Inte än, men jag planerar att besöka några lokala platser i helgen. Det låter kul. Vilka attraktioner funderar du på? Jag funderar på att kolla in den botaniska trädgården och lokala konstgallerier. Det låter som bra val. Jag älskar botaniska trädgårdar. De är så lugna. Absolut. Dessutom visar konstgallerier ofta upp lokala talanger, vilket är coolt att se. Jag hoppas att du har en fantastisk tid att utforska. Tack. Jag ser fram emot att upptäcka nya platser. Lektion 24. DI-hemprojekt. Hej Anna, jag har funderat på några hemförbättringsprojekt. Hej John, det låter spännande. Vad har du i åtanke? Att måla vardagsrummet och lägga till lite hyllor låter mer genomförbart. Det är bra idéer. Att måla kan verkligen fräscha upp ett utrymme. Exakt. Och hyllor är praktiska för att organisera böcker och dekorationer. Har du valt färger på färgen än? Jag överväger en ljusblå. Det känns lugnande och luftigt. Det är ett härligt val. Det kan få rummet att kännas rymligare. Jag hoppas att jag klarar allt utan för mycket stress. Lektion 25. E-postmarknadsföringsstrategier. Hej Anna, jag har funderat på e-postmarknadsföring på sistone. Hej John, det är ett nyckelområde för företag. Vad är dina tankar? Vi bör inte glömma e-postmarknadsföringskampanjer också. Absolut. E-post kan nå kunder direkt och hålla dem informerade. Rätt. Personliga e-postmeddelanden kan främja relationer med kunder. Ja, att skräddarsy innehåll efter deras intressen gör stor skillnad. Har du sett några effektiva exempel på e-postkampanjer? Definitivt. Vissa varumärken använder engagerande berättelser som resonerar med deras publik. Det är en bra strategi. Jag måste införliva det i mina idéer.
Lektion 26. Projektledningsverktyg. Hej Anna, jag har använt den nya projekthanteringsmjukvaran. Hej John, det är jättebra. Hur har det fungerat för dig? Jag tycker att det verkligen har förbättrat vårt teams organisation och kommunikation. Det låter fördelaktigt. Vilka funktioner tycker du är mest användbara? Funktionen för uppgiftstilldelning är utmärkt. Det håller alla ansvariga. Ja. Det är så viktigt för teammedlemmar att känna till sitt ansvar. Och framstegsspårningen låter oss se hur långt vi har kommit. Det är en nyckelfaktor. Det kan motivera alla att hålla sig på rätt spår. Jag är spänd på att se hur mycket mer vi kan uppnå med det. Lektion 27. Spaniens kulinariska nöjen. Morgon Anna, jag hörde att Spanien är känt för sitt utsökta kök. Hej John, ja. Spansk mat är fantastisk. Har du några rekommendationer? Definitivt. Du borde prova paella. Det är en smakrik risrätt med skaldjur eller kött. Det låter härligt. Jag älskar rätter som är rika på smak. Du kan också njuta av tapas, som är små tallrikar perfekta att dela med sig av. Jag har hört talas om dem. De måste vara bra för att prova en mängd olika livsmedel. Exakt. Och churros med choklad till efterrätt är ett måste att prova. Mums. Sötsaker är alltid en höjdpunkt i varje måltid. Jag kan inte vänta på att du ska uppleva det spanska köket. Lektion 28. Outsourcinglösningar. Hej Anna, jag har funderat på vår arbetsbörda på sistone. Hej John, vad tänker du på? Jag tror att det låter som en hållbar lösning för att överväga alternativ för outsourcing. Det kan verkligen hjälpa till att lätta vår börda. Vilka uppgifter tycker du att vi ska lägga ut på entreprenad? Uppgifter som datainmatning och kundsupport kan vara effektiva att lägga ut på entreprenad. Ja. På så sätt kan vi fokusera på mer strategiska projekt. Jag ska undersöka outsourcingsalternativ idag för att se vad som finns tillgängligt. Bra idé. Det är alltid bra att utforska effektiva sätt att hantera våra uppgifter. Jag kommer att hålla er uppdaterade om vad jag hittar. Lektion 29. Kulturella reflektioner i köket. Morgon Anna, jag har funderat på hur mat speglar kultur. Hej John, det är ett intressant perspektiv. Hur ser du på det? Köket kan spegla en plats, traditioner och historia. Definitivt. Varje maträtt berättar en historia om dess ursprung och ingredienser. Det är som att ha en härlig resa genom tid och kultur. Exakt. Mat kan koppla oss till olika platser och upplevelser. Har du någonsin provat att laga en maträtt från en annan kultur? Ja, jag gjorde indisk curry en gång. Det var en rolig och smakrik upplevelse. Det är häftigt. Matlagning kan vara ett bra sätt att lära sig om andra kulturer. Lektion 30. Signalutmaningar. Hej Anna, jag läste om mottagningsfrågor i städer. Hej John, det låter intressant. Vad fick du reda på?
I Torontoområdet var mottagandet dåligt. Verkligen. Vad orsakade det? TV- och radiosignalerna blockerades av byggnaderna. Det är frustrerande. Det är svårt att njuta av underhållning utan bra mottagning. Ja. Det påverkar också kommunikationen, särskilt i nödsituationer. Jag kan tänka mig. Stadsplaneringen måste ta hänsyn till dessa frågor. Absolut. Att hitta lösningar är avgörande för stadslivet. Lektion 31. Fruktbara samtal. Hej Anna, har du testat någon exotisk frukt på sistone? Hej John. Ja. Jag hade nyligen drakfrukt. Har du någonsin smakat det? Jag har. Det ser så levande ut och smakar milt sött. Vad tyckte du om det? Jag älskade det. Det var uppfriskande. Har du några favoritfrukter? Definitivt. Jag älskar mango, speciellt när de är perfekt mogna. Hur är det med dig? Mango är fantastiskt. Jag tycker också om ananas. De ger rätter en tropisk twist. Absolut. Visste du att ananas också kan användas i salta rätter? Ja. Jag har sett det i röror. Det är en unik kombination. Har du provat det? Jag har. Sötman balanserar de salta smakerna perfekt. Lektion 32. Påskäventyr. Morgon Anna, jag hörde att Tracy ska på jakt på påskägg. Ja. Påskäggsjakten är hemma i Sydney. Det låter så kul. Det gör det verkligen. Jag minns de där jakterna som barn. Deltog du i dem? Absolut. Att hitta gömda ägg var alltid ett äventyr. Hur är det med dig? Samma här. Jag älskade spänningen att upptäcka färgglada ägg undangömt. Det är spännande att se vilka överraskningar som finns i äggen också. Ja. Ibland hade de godis eller små leksaker. Vilket var ditt favoritfynd? Jag hittade en gång ett guldägg med en stor chokladkanin inuti. Det var bäst. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna hitta något sådant igen. Lektion 33. Sommarflikter. Hej Anna, det verkar som att alla är peppade på sommarlovet. Absolut. Många åker på semester för att njuta av tiden utomhus. Rätt. Stränder, berg och parker är så populära den här tiden på året. Vilken är din favorit utomhusaktivitet? Jag älskar att vandra. Att vara i naturen är så uppfriskande. Hur är det med dig? Jag tycker om att cykla längs natursköna stigar. Det är ett bra sätt att utforska nya områden. Det låter kul. Har du någon favoritcykelplats? Ja, det finns en vacker stig vid sjön. Utsikten är fantastisk. Trevlig. Jag skulle gärna kolla upp det. Föredrar du att semestra på stranden eller i bergen? Jag tror att jag skulle välja stranden. Ljudet av vågor är så lugnande.